gå morgon på er, stå här och dricka lite morgonkaffe. Eller jag har faktiskt redan druckit upp den när jag filmade introt. Men stå här i Stockholm på en takterrass, det är fint väder. Våren börjar närma sig, eller sommaren börjar närma sig helt ärligt. Så jäkla gitt. Och jag måste bara säga stort tack till alla som prenumererar. Och jag gör ju det här för att ni ska kunna bara så här, drömma er bort från den stressiga vardagen. Framförallt nu med den här krisen som pågår i världen kan det vara skönt att bara koppla av lite. Och jag hoppas att ni alla är friska och mår bra och tar hand om varandra. För det är sjukt viktigt i dessa tider. Och idag ska vi bland annat möta upp med Sampe, som är mycket bättre på det här med YouTube än vad jag är. Och sen så Albin som varit med och filmat i Kitchsteinholm när vi gjorde den parkåkningsvideon. Som är grym på att filma. Och sen Pierre såklart som står för alla bilar och ett gott humör. Så det ska vi göra. Jag ska ner, byta om och sen så ska vi dra oss vidare och se vart vi hamnar. Så då är vi på väg, jag ska hämta upp fodralet till min GoPro som jag glömt hos min tjejs bror då. Vi kan filma lite fler vinklar än vad vi gjorde sist när vi körde bil. Så att det blir riktigt dunder. Sen ska jag upp till stan och möta upp med Albin. Och så ska vi ta oss vidare ut mot fordonsbolaget och kolla på feta bilar. Och nu undrar varför jag snörvlar så är det för att pollen har kommit hit. Och pollen är inte så himla roligt. Det är sjukt att i dessa tider måste man förklara sig att man har pollen. Ja, faktiskt. Där har vi han. Det är en sån ny hälsning här. Corona-hälsning. Så jävla gett, hur läget? Det är bra. För fan, sån också. Nej, man får inte göra så. Nej, det är olagligt idag. Men fan. Är du taggad på alla bilar eller? Jag är fett taggad faktiskt. Fan vad gett. Ska du köpa någon eller? Några faktiskt, 2-3 stycken. Fan vad gett. Men jag tycker vi gör så att vi snurrar vidare, duckar folk så vi inte får några sjukdomar. Och se var vi hamnar, bort på fordonsbolaget. Cash. Yeah. Just the other day saw you looking my way. Start to contemplate moments that went to waste. Why you do that? You drop me like who that? And put me through that? But baby it's useless, I'm living my life. Don't need you with mine, me feeling just fine. One of a kind. Nu ska vi försöka leta upp Pierre här då. Se vad han kommer att hämta oss i, men han ska hämta oss och köra ut oss så vi kan kolla på bilar. Jag tror att han hämtar oss i en lådbil. En lådbil? Det är fan stor chans till det alltså. Där har vi han. Ganska mycket mer tystlåt än bilen sist. Hur är läget? Det är bra. Själva då? Det är jättebra. Vad gött att se dig igen. Ja men detsamma. Det var ett tag sedan nu. Men det var det. För länge sedan. Uff, då är vi här ute. Yes. Välkomna. Ditt högkvarter. Mitt högkvarter. Fan, den här är ju riktigt sjuk. Vad ska jag ge för denna då? Ja men typ 2,5 kanske. Albin, hjälper du till eller? Swisha du? Swisha direkt. Ja den är grymt spesad. Det är kolfiber, sidokjolar, frontspoiler, luftintagen, typ allt. Så den är helt sinnessjuk den här bilen. Okej, men nu ska vi gå in och spana vidare här inne vad som finns. Det är en riktigt fin dag här i Stockholm. Välkommen in till godisfabriken. Eller vad man säger. Det är inte bra att se sånt här. Det är motiverande. Man är alldeles för ung för att köpa sånt här också. Den här, det är den nya 911. Den är så snygg alltså. Exakt, 992. Vi håller ju på att bygga en ny anläggning i Rosersberg som blir 5 gånger så stor ungefär som nu. Alltså det här är så sjuka bilar. Ja. Men ni måste kolla ner här. Är det så sorterat såhär dyrast längst in eller? Ja, nästan. Så det är hitut man ska åka om man vill köpa bil alltså. Om man vill köpa en premiumbil så är det hit man ska komma. Så. Men alltså hur fasen gör ni? Om ni ser det typ den bilen som är här nere, den Teslan där, ser vi. Mm. Men dörren är där. Exakt. Det är bara att börja flytta. Är det så? Ja. Ja, det fan, finns ingen annan lösning. Vill du göra det Alvin? Aldrig i hela mitt liv. Jag tänkte jag jobba med bilar. Alltså det står så tajt. De här älskar jag. De här GTR va? Ja, det är GTR. Kolla den här vingen. De här låter inte lite. Nej, de låter grymt. Det är V8 med biturbo så den mullrar riktigt bra. Och det här också. Det är så feta grejer. Den här är dunder. Så det är ju en drömbil liksom. Mm. Alltså, vad vill jag ha? Lambo, alltid Lambo. Det är ju så, alltså Ferrari är klass. Lambo är så här typ i den här åldern. Fällningen rör ej, det är den enda man ska röra. Där man snackar om vingar på de andra bilarna. Det här är den snabbaste Porsche 911 de någonsin har gjort. Det är rätt coolt. Den är jättespeciell. Den kostar 4 miljoner. Det är en sjuk bil. Jag har aldrig sett en sån här verklighet innan. Det stod rör i bilen. Kom han bara. Får vi inte köra någonting. Men det här, alltså, jag känner mig hemma. Tycker du att jag ska köpa den eller? Det passar mig. Alltså, det är så jävla gött. Jag älskar det här. Ska vi köra Rev Battle eller? Så bara lägger den i drive. Nu ska vi jämföra att sitta i den här med att sitta i den bilen som är bredvid som är ändå extremare. Jag tycker den här är extrem men tror du eller ej, Porsche bredvid är extremare. Ser det ut som att jag kan köra Le Mans nu eller? Ser ruttig ut? Också rimligt att köra hoodie med. Fan vad gitt. Jag tycker vi kör lite cool B-roll här innan vi ska dra och käka lunch. Så ni får se bilarna lite mer detalj och lite mindre skitsnack om det. Vi kör igång det. Luna. Money world. El mundo quiere dinero. Dags för lite lunch. Yes. Jävlar vad de slipar har sig där inne.
Ja, de tvättar. Alltså det är så gött, man bara drar in, hämtar nycklarna. Ja men då tar vi en markant turbo. Får jag sitta fram eller? Ja men det är bra. Vad sa du precis? Damerna får alltid sitta fram. Alltså det är jävligt. Det här är mäktigt. 629 000 sa den din lilla seoning. Ja eller 7296 kronor i månaden. Med Honda Finance? Jajamän. Då vill vi höra ditt utlåtande från oxfilé här till Lund för 109 kronor. Det är trots allt fredag idag. Forsken. Den var lite seg. Men du, decent. Den är dunder. Farget. Då ska jag hugga in här också. Man vill ut och köra bilar på riktigt. Lunchen var okej. Okay. Dunder. Här har vi han, mannen mitt i legenden. Jo man, är det bra? Det är bra med dig. Ja det är fint, det är fint. Get. Solen skiner, det är fredag, vi ska köra lite bil. Är du taggad på att köra bil? Ja, jag är riktigt taggad på att köra bil, bil är skitkul. Speciellt... Det är bra att köra bil? Ja men det är, jag har inte krockat än så borde väl vara någorlunda tror jag. Ja. Fy fan är den här vi ska köra? Blått på ratten, blåa säten, blåta... Ja det här är sjukt. Den är grym, kolfiber överallt. Det är jäkligt enkelt, lite rutor också. Ja, man syns inte. Då är frågan, hur länge har du haft körkort? Jag är rätt gammal, vet du hur gammal jag är? Visst när jag är född? 96? Jävlar, det är det. Rätt bra! Ja, nej? Jo. Jaha, jävlar! Jag tror den var 18. Okej, okay. jag har inte haft körkort i ett år ens. Ja, men då litar jag på dig. Bara kul om det händer någonting, det blir lite konstigt. Ja, vi har det på kameran i alla fall. En här och en där också. Vi har överallt. Oh, jävlar, nu kommer den någonting. Den där är fan riktigt jävla nice. Den vill inte jag krocka med. Åh, oh, jävlar. Okej, okay, ska vi starta? Ja, kör en skön start här nu. Och radion glider igång. Är du med? Ja. Du, den här ratten är riktigt skön. Ja, den ser jäkligt nice ut. Fan, alltså det är kul. Det känns som sjukt. Var det en polis eller? Nej. Viktigt att veta om man kör den här råtta. Hur känns den då? Men den känns härlig liksom. Men det är så sjukt. Det sitter en bil bara. Men hur känns den? Den kostar ju... Vad kostar den? Typ 1,5 miljon. Det känns helt sinnet. Då är frågan, känner du stor skillnad från RVS:en, alltså bakhjulsdriven? Den svarta, vi körde sist. Ja, det här är Quattro. Känner du stor skillnad? Jag tror att jag kommer göra det sen. Ja, eller har du kört Quattro innan här då? Nej, ja, alltså förra gången jag körde här då, första gången. Men det jag känner med den här hittills är att den låter mycket mer än den förra. Tycker inte du det? Jag tror den har mer hästar nu. Den har med. Ja, den har med. V10 plus. Ja. Men jag känner just nu, vi vågar inte maxa den heller, för jag tänker att vi får vänta tills motorn är varm. Ja, men det kan vara bra. Och sen kör vi typ på en 50-väg, så... Man vill ju inte att körkort ska rycka den första. Men jag vill se dig säga, jag tror du kommer trycka lite den här. Alltså. Ja, men det kommer ändå. Alltså, vi stannar tankar och sen kör igång lite på riktigt när motorn är varm. Ja. Money world, si me quiero educar. Dormir en algún lugar. Un lugar para trabajar. Y si no hay, puede emigrar. Todo money, money, todo el dinero. Solo un par de gente se lleva el botín entero. Funny, funny, pasa verdadero. Si tienes lo verde siempre llegará primero. Håll i den här då. Jag håller i mig. Det där var nice. Alltså det är så snabbt. Det här är inte bra när man är så här i vår ålder och kör. Shit. Vilken jävla ring. Det här är så sjukt. Nej. Ja, det är rätt. Det är rätt. Gult ljus. Ja, det är grönt. Inget annat. Nej. Man märker att det är många hästar i den som bara ligger och nöter. Det är så hackigt. Ja, jag vet. Och då är det inte ens sportläget innan. Just det, fan. Jag ska köra i det. Det där är så jävla nice, när det bara flyger till det där. Åh, gud igen. Ja, det är... Gasa lite. Det var halvgas. Det kommer inte våga åka med så länge till. Helvete. Alla, vad är bäst då? Samp eller bilen? Kan du bara lite mer? Vad är bäst? Samp, jag eller bilen? Ja, tack. Ja, det är vi flög precis in med drönaren i en elledning som går där. Och jävlar! Tänk att jag hade landat på bilen. Jag undrar vad fan det var, flög in. Jag bara, fan händer det? Nu är det dags för Sampo att testa det här vrålaget. Kör igen med. Fy fan vad den är snabb.
Det är helt sjukt. Ja, den var bra jävla tryck alltså. Men den är, alltså, den är så snygg också. Ja, den är en rolig leksak alltså. Ska inte ljuga. Det är alltså, taket här också. Ja, det är jävligt läckert. Det är lyx. Ja. En lyx på hög nivå. Vad jävla skönt grepp i ratten alltså. Visst är det? Jävligt nice. Är du nervös? Nej. Jag känns som en toker redan så det kan inte bli. Ja, ja, liksom. Nej. Men du, ändå, du har kört mycket sånt där. Om jag fattar det rätt. Ja, lite. Tjo! Hej! Tjo! Oh, ja. Det är helt rätt, han subbar ju för fan. Snyggt, snyggt. Ja, det gillar vi, det gillar vi. En av 10 stycken eller vad är det? Till YouTube? Ja, nej, nu ska vi rulla iväg här. Ja. Yes. Tjena, tjena. Ha det gött. Han var alltså en av 10 prenumeranter du har. En av 10 var han. Ja. Helt sjukt. Man kan ju köra lugnt i en sån här bil också. Men det går. Den här var fan typ skönare och så här, du vet, kör lugnt i. Jag vet inte vad det är. Men det är någonting med den här, att ja. Det känns mer som att de sitter i sportbilen än den andra också. Ja, men typ. Alltså båda vi har kört den här Rotta RVS bakhjulsdriven för jag körde för några veckor sedan. Och det är, och där är quattro alltså fyrhjulsdriven och det är fett stor skillnad. Jag gillar den här bättre. Ja. Faktiskt. Lyssna bara på det här. Alltså jag älskar det rycket alltså. Det är så jävla... Fatta det här liksom på banan. Har du testat det någon gång? Nej, har du? Nej, det hade varit så jävla nice alltså. Man är helt slut i huvudet nu för att köra så mycket bil med det ljudet alltså. Ja, det är just det. Sen har jag bara ätit frukost idag så det kan ju vara lite av anledningen också. Klockan är bara 3:30 liksom. Det är ändå lagom. Ja, nej, men det är, jag skulle bara ätit när ni käkar alltså. Ja, du skulle gjort det. Ja. Vi käkade en oxfilé, det var rätt gött. Ja, alltså. Fan alltså. Inte på den som är den. Nej, ja, det får bli lunch för mig nu. Nu ska vi ta oss tillbaka mot storstan, Stockholm. Tack så fan för skjutsen. Tack själv. Tack så mycket kul för skjutsen. Vi hörs. Det var jättekul att ses. Ja, verkligen. Fan, det får jag något liknande igen alltså. Vi får göra något ännu dummare nästa gång. Ja, jag tycker jag. Alltså något absolut. Dumt på riktigt. Ja, ja, ja. Verkligen. Fan, vad kul det var idag. Nu var ju slut i huvudet här. Ja, det gör man alltså. Eftersom att du ska sticka om typ en halvtimme så tänker vi sätter oss någonstans där det inte är så mycket folk och för över lite material från alla kameror och grejer. Ja. Så jag kan dra hem och redigera sen. Ja, det låter som en bra så ni som kollar, jag hoppas ni tycker det är kul med den här. Nu är det ju inte skidåkning men försöker ändå göra underhållande grejer här liksom. Vad tror du? Tror du de gillar det, Albin? Jag gillar de inte det här så vet jag fan vad du kommer behöva göra för att de ska gilla. Ja, jag vet fan. Det är fan att... sant alltså. Och om ni gillar det så kan ni lämna en sån tumme upp också för då gillar ni det på riktigt liksom. Tack för allt filmande idag. Du, tack själv. Folk rydde ja. Kring bara, fan. Bra kämpat. Vi ses och hörs snart igen. Glöm inte illa att kommentera. Jävligt viktigt. Exakt. Så, det har varit en så sjukt rolig dag. Helt otroligt. Alltså jag känner att jag vill passa på att göra sån här grejer som går att göra där man inte är med för mycket folk och folk som man vet om nu de här tiderna liksom så att jag fortfarande kan leverera content till er som är intressant att se på. Sen får vi se, planen är egentligen att sticka till Åre i övermorgon eller på måndag då för er som kollar. Men det känns lite risky nu när det går rykten om att stänga ner Stockholm så jag tror att chansen att jag drar till Åre är nog rätt så liten. Men kommentera gärna nere om ni har några idéer vad ni vill se och om ni vill se mer liksom sånt här på kanalen. Åh jäklar vilken lyx. Lite cool här. Oj oj oj, det är nästan sommar här. Ja, faktiskt. Tack. Inga dinor. Inga dinor. Nej men som jag sa, kommentera gärna om ni har skål. Kommentera gärna om ni har några idéer på vad ni vill se. För annars tror jag det kommer bli mycket bilar på kanalen. Mycket båt, vattenskidor och andra dumheter nu i sommar. Kanske lite träning om ni vill se det också. Kanske få utmana Sampi i bänkpress eller någonting. Jag tror det är en dum utmaning för mig alltså. Jag tror det. Ja, det är nog ingen smart utmaning för mig alltså. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Lämna gärna en prenumerering så att vi kan fortsätta göra det här. Ha det bäst. Hej. I'm on the scene, Billie Jean, had to let them know. Put my demons in that cage, then I let them go. Mama told me just to chill, but it's still...